What's up? Idag kör vi push. Vi kör Zebris program. Så vi börjar med axelpress. Vi ska köra ett tungt set. Vad var det? 12 till? 12 till 17. 12 till 17 reps på ett tungt set. Yeah. Värmer upp ordentligt när man börjar med en sån press. Så får vi se vart passet tar oss. Jag har en känsla av att det kanske blir någon övning som jag inte kört förut. Så det blir rätt kul. Yes. Push helt enkelt. Vi börjar med axel. Press. Vi ska få in axelpress. Då ska vi köra någon annan konstig press. Yes. Men du kommer ihåg vad den hette, för den var så konstig. Landmine press. Fast med en arm. En arms landmine press. Sen kör vi bröst. Och sen tillbaka på axlar. Yes. Både jag och Zebri är överens om att vi inte gillar att ha dem här uppe. Yes. Det är mycket svårare att hitta rätt position. Det blir... Man måste verkligen pressa sig här då, men som man hamnar lite bakåt så hamnar man en bättre position med axel. Yeah. Så vilken vinkel man pressar från, lite mer framåt blir det. Yes. Så vi kör på denna. Jag gillar också att köra på denna för att jag är ju lite kroppsbyggare, jag är inte så mycket för styrka. Så för mig handlar det om vilken muskel jag träffar. Mm. Om ledigen lite mer bak kan jag komma åt överbröstet också med samma övning. Yes. Så för mig, jag brukar alltid göra det till smyg, för frontdelten är så lätt att träffa. Yeah. Så när jag kör med andra och säger okej, vi kör axelpress, jag tänker direkt okej, vi kör överbröst. Yeah. Nu kör vi överbröst. Business portion. Så jag brukar köra ofta, kör lite mer pyramidsätt, alltså att mina uppvärmningssätt, det är inte så här bara för att spara på mig för att värma upp och sen köra ett tungt, utan ofta så kör jag faktiskt att mina uppvärmningssätt är ändå lite arbete, det är ändå lite jobb, att få in lite arbete. Precis. Inte till failure uppenbarligen, för det vill man ha kvar till tyngsta, men jag brukar ändå köra lite jobb. Yeah. Men nu kör vi Zebri style, det innebär att de här sätten, det är bara för att komma igång. Exakt. Det är bara uppvärmning, så man ska inte bli trött. Exakt. Utan all styrka ska spara till det tunga sättet. Push, easy. Vad har du i väskan? Lite handledslindor. Jag brukar alltid köra detta till mina tyngre set. Cause I got some weak ass arms. Är det vid handlederna? Yes. Så jag tänker, varför belastar de onödigt? Ja, för du vill ju att axeln ska jobba. Mm. Det är inte så att jag använder dem när det är lite lättare vikter, för då är det no need. Men fan mannen, du har halva livet i den där väskan. Eller du är så här redo för luft. Du är ifall företaget du startar nu inte går, då är du redo för luffa livet. För då har redan allting packat där. Precis. Ska du se vad jag har med mig? Yes. Jag har med mig denna. Yes. Det enda jag hade i den, det är ett mjukt lakan att lägga kameran på. Och mina skor. Ja. Sista uppvärmningssättet. Yes sir. Let's go champ. Flyger upp som ingenting. That's enough. 32-orna. Last warm-up set. Sista uppvärmning. Hur många brukar du köra här? Typ 4, 5? Ja, alltså bara tills det känns liksom att jag känner att jag får känna på vikten helt enkelt. Ja. Men 4, 5. Minns du senast som vi körde och jag klagade på min högeraxel? Ja. Skiten är kvar. Den är det. Den är kvar. Fett. Hatar det. Jag vet inte vad det är inte så pass seriöst, jag har kollat upp det. Ja. Men jag är frustrerad över att det inte har gått bort. Mm. Men nu är det bara att känna efter så allting känns rätt. Nu är det inga konstigt med min högra axel. Ja. Det gäller bara att inte sådana onödiga risker och bara liksom... Exakt. Det är därför vi stannar på små vikter. Idag ska vi bara köra typ... Ja. Vi får se. Vi får se vad vi landar på. Vi får se. Det är som med marklyften igår. Ja. Jag tänkte ju, ja fan, jag stannar på typ 140. Ja. Så stod man där med Champ Zebri och kör 180. Let's go. Det är en sån skrytgrej. Ja, precis. Jag pratar med en som tränade bara för att visa att jag kan. Precis. Vet, jag fick kommentarer. Bara, hur kan du vara seriös när du pratar under ditt sätt? Bara, du tränar inte ens hårt. Yeah. Det roliga är att träna hårt, vet man måste. Annars får man inga gains. Exakt. Så en viktig grej jag gillar att tänka på när jag kör någon form av press är att alla kroppsdelar som är involverade i en press är någorlunda uppvärmda. Om jag ska köra bröst så vill jag att mina triceps är uppvärmda på något sätt. Om jag ska köra axlar så vill jag att mitt bröst är uppvärmd på något sätt. Om alla muskler som är involverade i pushövningar är aktiverade, så har jag mindre chans att någon av de musklerna blir trötta
ju tyngre och ju mer volym jag kör på ett pass. Man vill inte sabba sin axelpress exakt. För att tricepsen inte aktiveras som den ska och avfyra rätt under pressen. Exakt. Det är det dummaste alltså. Exakt. Och det spelar ingen roll ifall du kör världens striktaste axelpress. Nej. Det är liksom pushen någonstans i någonstans så kommer det vara att någonting annat än axlarna kommer jobba under passet. Ja, självklart. Men det är det som är skillnaden. Du kör ju styrka, eller hur? Ja. Du vill ju aktivera så mycket triceps som möjligt, så mycket bröst som möjligt, så mycket precis. Av allting. Och det optimala för dig, det är ifall alla muskler failar samtidigt, för då precis. Har du inte en svag länk. Precis. För mig som kroppsbyggare ja. Så handlar det om att göra med mening så att bröstet failar långt före triceps eller precis. Axeln, ifall det är bröstet jag vill träna. Precis. Så det är helt omvänt tänk. Jag vill isolera så mycket som möjligt, du vill fördela så mycket som möjligt. På med the old protection. Så handledslindor är för... Precis. Ja. Kan man säga. But you are what you eat though, so. Okay, let's go, champ. Yes. Nu hämtar vi denna. Till fail. RP10. Oh. Yeah. Damn. 6. 2. Elva. 12. Kom igen, champ. 13. Kom igen nu. 14. 15. Kom igen, champ. Nice. 15 reps. Mycket av min träning innan var baserad på min ilska jag hade. Ilska på vad jag upplever att världen hade gjort fel mot mig, whatever. Men nu... så kommer motivationen i träningen från resultaten jag presterar. Det som en känd läkare, Andrew Huberman, har en podcast på Spotify. Han säger att vi ska försöka få vårat dopamin från effort i sig. Från resultat, ja, från att man anstränger sig ska man hämta dopaminet. Precis, och ingenting efteråt, ingenting innan, utan från resultaten. Det är för att om man får dopaminet från efforten, precis. Så relaterar man ansträngningen med dopaminet. Och då är det ansträngningen man är ute efter, då precis. Mår man bra av att anstränga sig. Precis. Det är good shit. Det är good shit. Motivationen är inte... baserad på ilska, utan den är purely baserad på resultat. Yes. Okej, okay, så champ kör sådana här wrist, vad heter pussy straps? I alla fall, jag behöver inte sån shit, okej? Okay? Okay. Jag vet hur man lägger handen så den hamnar rakt ovanför led. Jag vet hur man, okay. jag behöver inte sånt. Jag säger, bara för det, okej? Okej, okej, så om du inte gör mer än 15 reps nu när du har kallat dem för pussy straps, okej? Okej. Så är du en weak ass pussy, okej? Okay? En weak ass pussy. Ja, om du inte gör mer än 15 reps efter ja, att ha okay, snackat okay. så mycket skit. Jag kan ju alltid falla tillbaka på det du säger innan, man är vad man äter. Nej, men på riktigt, champ berättar det är rätt snyggt tekniskt och sånt. Du vet, man ska få dopamin från ansträngningen och jag håller med 100%. Det är så man hamnar i en positiv cykel. Ja. Sen så fuckar man upp den cykeln med till exempel cannabis eller skräpmat eller vad fan man än har för några problem. Datorspel. Yeah. Alla har sina egna som weakness. Jag vet ju vad min weakness är och ni vet säkert det från tidigare videos vad yes. min weakness är. Yeah. I alla fall, min motivation är mot lite annorlunda för Sebris. Jag har bara en fucking motivation. Fucka 15 reps så jag blir bättre än Sebris. Good luck, bitch. Vilan som jag haft innan detta setet. Yeah. Det är vilan jag är van vid att ha mellan mina pass. 15 reps. Easy. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Kom igen, one more. Ah, min fucking höger axel, såg du den? Jag tappade yeah, den. Ja, jag såg den. 14, ja. I still one rep more than you, motherfucker. This spot. Du har aldrig kört den heller. Jag har aldrig kört den heller. Men min coach lyfter en bra bit mer än mig. Så I'll just shut the fuck up and listen. Mm-hmm. Okej. Okay. Värsta influensen här. Precis. Kolla så komplicerade övningar jag gör. Precis. Det är hemligheten. Det är detta man måste göra. Ja. Yeah. Do the weird shit nobody else does. Vanligtvis gillar jag inte när män står på knä framför mig, men I'll take it today.
Låtsas som att du inte gillar det. One arm land by press. Let's go. Vikten är en gissning, eller hur? Yes. En estimering. En estimering. Kom igen. Ja, 10 reps. Let's go. Det blir att man får jobba lite extra på grund av balansen. Yes, pusha. Let's go. Kolla här då, armbågen rör sig. Axlarna. Easy, push. Där ja. Byt handen, let's go. Där ja, snyggt. Oh du, det var nära, kolla ja. Det var faktiskt nära. Close call. Close call att Benio blev Vlad Impaler där alltså. Men bror, det är min tur. Aha, okay. Ställ dig inte där, det är min tur här. Den är redan igång. All right. Let's go. Då går vi över till det jag egentligen ville köra redan från början. Vi går över till bröst nu. The chest. Det står platt i ditt schema. Ja. Yeah. Och vi byter ut Smith-stången till denna. Yes. Mina axlar fixar inte platt stång. Du kör detta istället, jag gillar denna. Ja, den är nice. Lite inåt så här, lätt att greppa tag i bröstmuskeln. Yes, sir. Jag ska få in lite volym här också. All right. Mannen, du vet, du vilar så fucking mycket mellan dina set. Jag är van vid att på denna tiden som vi kör nu, mellan varje set, att jag får in dubbelt så många set. Ja. Yeah. Så fort jag ser din lutande chest press så tänker jag på Big Mike och hur han rullar in i sina... Ja. Konceptet är simpelt. Istället för att pressa rakt så här, yeah, så vill man skopa under så här. Yeah. Så man vill jobba i en båge. Precis. Här. Och det gör man genom att ändra lutningen på överkroppen. Så medan man pressar så faller man bak så här. Yeah. Det blir så här. Yeah. Istället för att köra här. Nybörjare som inte vet vad man håller på med. De är ju tvärtom, när det blir tungt och går så här. Precis. För att få upp den. Konceptet är att man ska precis raka motsatsen, man ska falla bak. Yeah. Och det gör också så att det blir svårare, det blir tyngre att pressa. Yeah. Styrkelyfter och powerlifters faller också tillbaka. Enda skillnaden är bara att de inte gungar. Så målet är samma med att de vill ha en upprätt med axlarna. Yeah. Men typ powerlifters, de som svankar mycket i brygga, de har ju en decline press egentligen. Precis. Plus att de får en kortare sträcka för stången att färdas. När de... Precis. När de lutar sig. Precis. Den biten bryr mig inte, den här går ut i sidan också. Ja. Det är egentligen bara att falla ner med vikten så långt ner in i armhålan som det bara går. Yes. Innan man pressar ihop det. Yes. Yeah boy. Kom igen nu champ, kom igen. Lättvikt, kom igen. Kom igen, champ. Ge dig inte, kom igen nu. Det är dessa repsen som räknas. Kom igen champ, det är dessa repsen som räknas. Jag vet om att det känns tungt, men du måste kämpa bro. Det känns jättetungt. Du måste kämpa bro, kom igen nu. Jag kommer klippa detta så det blir dramatisk musik också. Kom igen, chef. Klippa detta med The Rocky soundtrack, okej? Okay, så vi ska Rocky soundtrack. Och det här får, kan man säga också bröstet på en annan vinkel. Chest out, let's go. Big weights, let's go. 20, yes. En till då. Upp. Där ja. Yes sir. Nice. Bra kontakter. Ja. Det är när man kör första repsen. Ja. Jag brukar ofta göra det. Jag ber dem när jag tränar med. Se hur många reps jag ska göra. Ja. Säger de typ 8 och jag vet om att jag egentligen har 15. Ja. Då bara saktar jag ner repsen och så lägger jag fil på 8 ändå. Yes. Säger de någonting jag vet, oh fuck, det kan bli svårt. Då bara maxa direkt. Ja. Nu lade jag mig ner. Jag kände det lätt. Jag sa 20. Ja. Då anpassar jag tempot på repsen och allting. Ja. Hela sättet för att det med mening ska landa fil på 20:e repen. Mm.
Let's go, push. Yeah, look at that chest though. Here we go. Gissning med vikten som alltid bara, man bara stoppar någon. Ja, yeah, precis. Det blir säkert bra. Yeah. Nej, men man kan få det att bli tillräckligt tungt oavsett. Yeah. Vi körde 3 stycken set, lite decline. Yes. Det blev 2 stycken set för mig med 20 reps och 2 stycken set. Det blir 4 set. Ja. Yeah. 4 set, 2 stycken 10, 8 10 reppare, 2 stycken 20 reppare. Nu kör vi här. Träffar lite högre upp på bröstet. Ja. Yeah. Ni kommer se exakt vart den tar, för det brukar man kunna göra när jag tränar. Ja. Yeah. En till, en till, en till. Tryck. En till. Nice. Oh, jag känner det där. Ja. Perfekt sprick. Ja. Man vill ha den här hyllan. Du vet, alltså, fäst där vid nyckelbenet. Yes. Den vill man ha. Den kommer fram också när man äter lite mindre skräp än vad jag gör just nu. Ja. En grej som är rätt kul är att vartenda gympartner jag någonsin haft har varit kortare med. Så det blir alltid massa överkompenserande. Ja, du måste flytta sitsen alltid. Yes. Oh, mycket bättre. Håll på bröstet, håll på bröstet. Nice. Oh. And we are live. And we are live. Live from the chest press of dreams. Och diskreta som fan. De kommer för oss. Rättare sagt, han kommer för oss. Han kommer för oss. Nej, jag inte filma gymmet. Även om ni filmar det själva så får ni inte filma. Jag gillar hur det var verkligen hans problem. Även fast det inte är hans problem. Nej, exakt. Sa han inte att han själv hade filmat för? Jag vet inte. I don't know. Ja, det finns förvirrade människor. Ja. Jag är förvirrad just nu. Ja. För att blodet åkte därifrån till dit. Till skillnad från vart du brukar rocka. Och när man gymmar med någon som är lite kortare än sig själv. Man är inte kort. Då är det elevator dance. Vet, man är inte kort. Vet du vart gränsen för kort är? Vadå? 170. Asså? Det är gränsen för kort. Vad är du? 169? Nej, jag sa att jag är inte kort. Jaha, okay. Man är lyssnare när jag talar. Nej. Superman. Superman, let's go. Rear delts. Superset. Yes, sir. Så när man är som mig så brukar man ofta träna med lite svagare människor. Så då får man höja vikten så här mellan. Det är viktigt att komma ihåg att inte trycka det i ansiktet på dem när de är svagare. Utan att bara vara snäll med dem och säga, men... Alla har varit, en gång i tiden har de flesta, jag kanske aldrig varit så svag. Jag var aldrig så svag ens från början. Men det är helt okej att du är det. Och då måste man visa support, stöd. Man är, vi är med varandra, vi samarbetar för att båda två ska bli bättre. Mest jag, båda två. Och så kör vi. Är det nu du ska edita in axelpressen från när jag körde 15 reps och du körde 14 reps? Man, det var i början av videon. All right. Vilken variant ska man köra? Här går jag upp, jag vet inte vad jag ska göra med hantarna. Jag bara lyfter dem. Den som passar dig bäst är den du kör. Man kan köra här. Yeah. Den är min favorit egentligen i grunden. Yeah. Man kan köra rakt så här. Mm. Man kan köra... Detta är en blandning mellan en rodd och ett vanligt sidlyft. Yeah. Jesus. Där är det. Feel the pump, my friend. Och så flex. Big flex, big flex. Vi ska filma underifrån för oss är det större. Det är inte tillräckligt mycket blod i axlarna, jag behöver mer. Yeah. Where... Tack för att du har tittat på videon. Gilla videon och prenumerera på kanalen så syns vi nästa.